Robinson är tillbaka. Vi ska kämpa mot väder, hunger, vidrigt och mot varandra. Och i år utmanas deltagarna av en kraft från det förflutna. Jag är inte här för att söka revansch. Jag är ute efter hämnd. Jävla dårhud. Är ni redo för ert livs största utmaning? Ja! Klara, färdiga, kör! Robinson, ny säsong 20 mars på TV4 Play och TV4.